Den finska dramaserien Happy har slagit igenom med storm. Aldrig har intresset för det finska språket varit så här stort i Sverige. Alltså, jag gillar det, jag älskar det. Det är skitcoolt. Så min farmor kommer från Finland, så jag har ju varit där några gånger och det är alltså fett coolt där. Bakom succéserien Happy finns producenten Jenny Lahtinen, känd från programmet Hela Sverige bastar. Nu avslöjar hon vad som inspirerade henne till att göra Happy. Vi märkte hur populärt Norge och norska blev helt plötsligt här i Sverige efter den här norska tv-serien Skam. Plötsligt ville alla tala norska. Så då tänkte vi, varför inte pröva på att göra någonting liknande på finska? Om man lär sig svenska i Finland, varför kan man inte lära sig finska i Sverige? Och ungdomen är inte ensam om sin åsikt. Producenten bakom Happy berättar att serien har väckt ett stort finlandsintresse hos det svenska helt folket. Helt över förväntan. Alltså det har ju blivit en riktig hit det här. En riktig hit. Och så hör man ju helt enkelt mycket mer finska på gatorna. Och det är inte bara så här Eista, Peita och Perkele och så. Utan det är verkligen riktigt, på riktigt. Vad kan ni säga på finska? Älä jaksa. Kannamunna. Kossipä. Jatkot. Jag tror att det betyder efterfest. I like time one on one. Concentrate on all fun. No rush to get job done. Even when we see the sun. I watch ourselves open to all that's unspoken. This is a motherfucking love song. You help wake up the tantra, inspire me to sing mantras. We dare not try to find us, just only giving kindness. Grateful to know you, no breaking up to do. This is a motherfucking love song. Motherfucker. Hälften av Sveriges 10 miljoner invånare medger att de har tittat på minst ett avsnitt av den nya favoritserien Happy. Och ungefär 2,5 miljoner svenskar säger sig följa serien regelbundet. Svenska elever kräver till och med att de ska få välja finska som språkval i skolan. Och nästa säsong av Happy, ja, den kommer att spelas in redan i höst, avslöjar producenten. But it's harder than the eye can see. Really for me, cause I'm just shy as can be. Especially that one day under that raining tree, I had the chance for the kiss, but my